Vem är Anton Lundin? 18-årig grabb, studerar på Hagagymnasiet i Borlänge. Ganska ödmjuk utanför planen. Ja, det kan jag säga mig själv. Var och när började du spela fotboll? Jag tror det var 5 år i Torsens IF. En klubb utanför Borlänge. Du är mittfältare? Ja, slash anfallare då. Ja, det är en offensiv spelare antar jag? Ja, det är. Vad tycker du bäst om att hålla till? Jag föredrar anfallare, men jag kan även spela riktigt mittfältare. Det är både och. Vad är dina styrkor som fotbollsspelare? Jag är väldigt rörlig, löpvillig, bra touch, bra mästerfot. Och i gengäld då, vad behöver du bli bättre på? Det är väl lite det fysiska biten, snabbheten och styrkan skulle jag träna upp lite. Är det här din första seniorsäsong? Nej, jag spelade i Superettan förra året också med Brage, så det blir min andra nu då. Hur ser du på att träna och spela mot både äldre och bättre spelare? Det är bra. Man känner, eller det är en bra erfarenhet. Det är ett annat tempo, så det är en bra träning. Märker du en stor skillnad när du kommer ner och möter jämnåriga? Ja, man känner sig mycket starkare och bättre den fysiska biten. Sen går det lite snabbare, så man är bättre tempo. Men du tycker att det har gagnat din utveckling här som fotbollsspelare att få lov att komma upp och spela seniorfotboll tidigt? Ja, det tycker jag. Det är ett stort steg i början, men sen gäller man ta chansen och ta tillvara och träna extra. Skälet att vi ses här idag är den årliga talangmatchen i november. Hur mycket vet du om morgondagens stjärna? Jag vet inte så mycket faktiskt. Jag har hört talas om det bara, men inget. Jag har kollat upp direkt vad det är för någonting. Har du valt att sätta upp några individuella mål här för den innevarande säsongen? Jag har väl några mål som jag inte kan avslöja, men ja, det har väl några. Kan morgondagens stjärna bli ett av delmålen? Ja, absolut. Och avslutningsvis, vad ser vi där om 5 år? Gick bra i Allsvenskan.